Du pratar mycket om att alla kan inte bli akademiker. Nu är unga, om inte än mer, taggade att starta eget. Ni vill sänka från 20 till 20, eller från 25 till 20 när det gäller starta eget-bidraget. Mm. Vad gör ni med de som är väldigt taggade som är 18-19? Varför ska de behöva vänta 2 år för att få bidrag? Jag tror att entreprenörskap och företagande måste vara ett väldigt tydligt inslag i gymnasieskolan. Och där har vi också föreslagit att i ekonomiprogrammet på gymnasiet så ska det vara obligatoriskt inslag i just entreprenörskapsämne. Och det tror jag också kan stimulera ungdomar under gymnasietiden för de som kanske vill starta eget, att också kunna få den möjligheten och bli rustad och skolade för en sådan uppgift när de lämnar gymnasiet. Och där tror jag att det är en viktig övergång just mellan att man sänker åldern för eget företagande bidrag från 25 till 20 och att man också har tydligare inslag som en röd tråd på gymnasiet. Så du menar att under gymnasieskolan ska man skolas till entreprenörskap, man ska få läsa hur det är att vara egen företagare. Man blir taggad till att pröva på hur det är att vara egen, men man ska alltså behöva vänta 2 år på att faktiskt få bidrag till att göra det. Nej, alltså man behöver inte vänta 2 år tills man är 20 för att starta ett eget företag. Men jag tror att gränsen är ganska bra där vid 20-årsåldern. Då har man tillförskaffat sig lite mer arbetslivserfarenhet. Man har haft ett yrke och sen så har man en tid på sig att känna efter om det är det man vill göra, bli egen företagande och på så sätt också vid 20 års ålder skaffa sig den möjligheten. Då får jag 20 år. Det sista svaret. Diskussionen får pågå efteråt. Vi måste sätta punkt där. Tack så hemskt mycket för att du har svarat på frågorna här. Nu är det dags för juryn att fundera på över hur Gulan har svarat på de här frågorna och sätta betyg. Ni vet vad utgångspunkten är. Sverige har den högsta ungdomsarbetslöshetsnivån i nästan hela EU och ni får ha det i bakhuvudet. Betygsskalan är från 1 till 5. Där 1 är lågt och 5 är jättebra. En 1 skulle innebära att Folkpartiets politik bidrar till en ökad ungdomsarbetslöshet. En 3 skulle innebära att man kanske skapar några nya jobb men att det inte blir någon bestående effekt. Och en 5 skulle innebära att Folkpartiets politik bidrar till en kraftigt sänkt ungdomsarbetslöshet. Varsågod och börja sätta era betyg. Okej, börjar ni bli klara? Bra. Då börjar vi i den här änden. Emma, vad har du gett för betyg? Du får en 4. Jag tycker absolut att det är ett steg i rätt riktning att gå på utbildningssystemet och ta in entreprenörskap i skolan. Men att begränsa dem när de går ut skolan att inte få möjligheter och bidrag från samhället att fortsätta sin taggade väg, det tycker jag drar ner ditt betyg lite grann. Tobias? Jag ger ett betyg 4 och det bygger jag på att ni gör det billigare att anställa ung personal, vilket jag tror kommer leda till minskad ungdomsarbetslöshet i Sverige framöver. Det gör också att vi kan skapa tillväxt i företag. Jag tycker också att det är bra att ni satsar på yrkesutbildningar. Det efterfrågas bland våra kundföretag och även satsning på lärlingsutbildning tycker jag är jättebra. Det som är nackdelen tycker jag fortfarande att vi sänder ut dubbla signaler. Jag tycker ni ska slopa fribeloppet. Gör det möjligt att fler unga kan jobba under studietiden i större utsträckning. Därför får du en 4. Amir? Och mig får du en 3. Jag tror att ni har en hel del, jag tycker att ni har en hel del bra förslag. Däremot tror inte jag att utbildning är lösningen på alla problem. Av mig får ni en 2. Jag tror att utbildning är jätteviktigt. Jag tror dock inte att det ska se ut på det sättet som ni tycker. Sen tycker jag om att ni tänker satsa på de ungdomar som är totalt utanförskap. Det är plus för mig. Och sen är jag väldigt tveksam till det här lärlingssystemet och är rädd att det är något som kommer urholka värdet av ungdomar som arbetskraft. Och jag är också livrädd för att ungdomarna inte kommer kunna fixa sig en bostad och klara ett drägligt liv i det Sverige som Alliansen håller på att skapa. Därför blir det en 2 från mig. Där har ni det. Folkpartiet fick alltså ett snittbetyg på 3,25 om jag inte har räknat fel. Juryn är försiktigt positiv till era möjligheter att lösa ungdomsarbetslösheten. Jag säger tack så hemskt mycket till juryn för att ni kom hit idag. Och tack inte minst till vår gäst Gulan Avci för att du kom hit och vågade låta dig grillas av juryn. Tack till er som har tittat. Debatten fortsätter på nätet. Det finns många
klipp där ute att klicka vidare på. Nu blir det eftersnack med Gulan och Fredrik vid grillen. Tack ska ni ha. Tack, tack.